Idag är det dags att kolla på fler videor från den välkända appen Musical.ly. Alltså jag tycker den är lite ute nu, men eftersom det var så sjukt många som ville ha en del 2 så kör vi på en del 2. 5 månader senare, jag vet, men det första la upp i början av december, så det var ett tag sedan. Men först tvekade jag faktiskt om jag skulle göra den här videon överhuvudtaget. Jag fick en kommentar av Melker Gamer på Instagram och han skrev: Hydra, du suger. Sluta med YouTube, jävla idiot. Och då blev jag jätteledsen. Alltså kolla. 12 bast, babes, Sundsvall. Älskar spel, har en fotbolls-emoji. Okej. Och så länkar han gaming.se. Alltså Melker... du har rätt, Melker, du har rätt. Nej, men jag tycker att vi visar Melker att vi är bättre än honom. Så om vi såg rekord med likes på kanalen i den här videon vore det helt sjukt. Musical.ly-videon har 37 000 likes. Så om vi försöker få den här videon till 40 000 likes så visar vi att han har fel. I alla fall, nu kör vi igång med klippen. Hämta era Musical.ly-popcorn så kör vi. Jävlar vad rädd jag blev, det där var jag inte beredd på. Liksom bara, jump in the cat, alltså chilla lite. Åh nej, blinkningen. Och det här var det som kom upp när jag öppnade appen. Jag tror inte jag är redo för andra. Vad är det med folk som ska vara så jävla vilda hela tiden? Jag håller på för en epilepsiattack här. Jag menar, vad i helvete var det där bra för? Ska man inte typ mima på den här appen? Eller har det blivit en app där man gör folk arga istället? För jag känner att jag blir lite irriterad och sånt här. Man får ju huvudvärk av det här. Jag ska bara fråga min mamma. Jag förstår ingenting nu. Okej, musiken är som den är. Vad ska man göra åt det? Alltså, det är bara skitmusik. Men... om jag ska vara ärlig tror jag att det här är nog den mest deprimerande måltiden jag har sett i hela mitt liv. Och vad ska du fråga din mamma? I think your girl fell in love with me. She say my fuck and my tongue game a remedy. What the fuck? Ni, lägg av, sluta med det där. Lägg av. I just hit a lick and I know you feeling some way. Alltså den där jävla tungan. Jag blir så jävla arg när jag ser den. Varför måste den vara med på varje klipp? Kan någon förklara för mig varför man måste sträcka ut tungan? Hashtag fuck en tung. Ja tack, nu vill jag dö ännu mer. Du är typ 12, du har aldrig druckit eller rökt. Och sen kommer det där igen. Men Hydra, det är ju bara en låt. Alltså, ta inte så allvarligt. Det finns så jävla många låtar. Varför måste du ha den där i droger med när du är 12 år? Herregud. Lägg av bara, alltså det räcker nu. Jag tror nog jag fick en livshotande hjärntumör där. Nej alltså vänta, jag måste fan till läkaren tror jag, det här är riktigt allvarligt. Så där, nu är jag tillbaka. Läkaren sa att jag måste undvika livsfarliga grejer, men jag känner att vi måste klara av det här. Så vi fortsätter. Vet du vad det bästa är? Antagligen döden. Tryck på like-knappen. Men det där rimmar väl inte? Är det inte meningen att det ska rimma? Vet du vad det bästa är? Nej, jag vet inte fan. Vet du vad det bästa är? Tryck på like-knappen. Alltså, du har ju redan gjort en sån här video. Tryck på like-knappen. Måste välja nu för låta eller svika. Jävlar, vad fan hände där? Nej men så föll hon ner från taket, eller vad fan hände? På riktigt, det ser ut som att hon sitter på kanten av ett tak och sen hoppar hon ner. Okej, okej, jag stannar där. Alltså vad fan är det som händer? Varför lägger man upp videor på sig själv utan tröja och mimar till en låt man inte kan? Alltså jag kommer verkligen inte på någon bra anledning. Och vad fan var det där? Ooh! Alltså skjut mig i huvudet med ett jävla hagelgevär, snälla. Vad
Fan var det där? Do you double tap like me? When I'm on the road you can Skype me. I'll follow if you follow me back. You my Wi-Fi wifey. I know your parents don't like me. And your ex wanna fight me. Wanna fight me. I'm a boss ass bitch. I don't give a fuck about you ratchet ass names. You can suck a dick on. Vad fan är det med människor? Vem gör det där? Vem gör det där? Han tog på riktigt tvål i sin mun för ett litet klipp på den här skitappen. Alltså, nej, alltså det där är helt sjukt att folk gör sånt där. Alltså för helvete, bara lägg av nu. Chicka bang bang, alltså jag vill dö. Chicka bang bang. Alltså, okej. Okay. I can't sleep if you're watching me. I hear your heartbeat to the beat of the drums. Nej, alltså du kan inte låten. Okej, det här alltså, sitter i ett innebandymål. Alltså jag ger upp nu för fan, det där var sista. Sådär ja, då var det avklarat. Alltså jag trodde helt ärligt att jag inte skulle överleva det där. Men jag hade tur, jag klarade mig med mindre hjärnskador. Så jag överlevde. Nej men den här Musical.ly-appen, alltså den fortsätter alltid att överraska mig. Man blir chockad när man kollar på den varje gång. I alla fall, det var allt för mig idag. Glöm inte att följa mig på Instagram så hörs vi i nästa video. Tack för att ni kollade, ha det bra. Fuck the white Wendy. Pick up the pipe if she get no penny. No. Rockstar living life, Lenny. You can do better, never settle. Keep a Beretta, can't see the pressure. I tell the plug, mellow, which way? That way, tell him. Hey. Hold up, you get right with you.